Jag kanske är den som har mest relation till Umeå Open. Jag har varit på två tidigare bara, men första var jag som besökare och då kom jag ihåg att jag såg Tiger Lou och tyckte att han var kanonbra. Och så i fjol var jag som stagehand på Äpplet. Och det var skitkul, men det är ännu roligare att få spela här. Ja. Eller vi har inte gjort det än. Vi spela om en timme. Jag har också varit tidigare, första året när jag gick på gymnasiet var hit med en kompis. Och det var ju jäkligt kul. Man har ju liksom drömt om att få stå på scen här, så det känns kul att få spela här ikväll. Och jag har aldrig varit här, så att det här blir skapa en ny minne. Precis. Ja. Jag har varit här med Erik en gång. Var du här då? Jag var på Tegelo med dig. Vi var i Stockholm och spelade i Blå hallen. Det var ganska coolt. Det var ungdomsstyrelsen som hade någon slags konferens eller årsträff. Det var det väl. Från alla län, och sen hade de delade ut pris varje år till årets ungdomskommun. Mm. Så då hade Umeå, eller Västerbotten, vunnit året innan. Så därför så fick de ta med sig ett band och då tog de med oss. Så vi fick flyga dit och så checkade vi in på hotell och vi gick runt hela dagen på Stockholm. Och så, där i Krokodil. Och så sen fick vi fara till stadshuset. Det tog typ en kvart innan vi hittade dörren. Vi gick runt och runt. Det fanns ingen där. Och så spelade vi tre låtar framför de här, vad var det, 800 personer. Ja. Och på den sista låten då gick min sträng av på passen. Så det var spännande. Ja. Men det gick. Och så fick vi tre rätters middag. Ja. Det var trevligt. Det var nice. Det var det. Lena, du kan väl ta till med någon stilig signatur istället. Det är så svårt på det här. Du kan ju göra det. Var det? Nej. Nej, jag var fel. Bara gå fram. Ja, det blir bra. Gött. Fint, då var vi klara för idag. Tackar. Ja, gör du.